Patrik Karlsson Lagemyr, eller Paka säger vi va? Mm. Första fotbollspasset som uppflyttade i A-truppen, hur känns det? Det känns underbart att träna lite fotboll nu efter en jävligt tuff vecka. Så det är underbart. Hur har veckan sett ut? Det har varit en del fys har jag förstått. Ja, det har det varit. Jag var ju ett pass i måndags 2, tisdags 3 i onsdag. Så det var en väldigt lång dag och tuff och 2 igår och ett dag. Nej, men så det har varit... Hur mår kroppen? Den har mått bättre, men det är skönt att den här veckan är över. Det kommer ge resultat i framtiden. Du har ju varit med och tränat med de här grabbarna många gånger får vi ju säga. Men nu är du som en i A-truppen, det måste vara en skön känsla. Ja, det är det ju verkligen. Det är ju mäktigt. Jag har spelat i Blåvitt sedan jag var 11 år. Så det är, när man satt på Ullevi och kollade matcherna så... Allt vill jag spela här liksom. Det har varit. Så det är en dröm som gått uppfylld. Hur bra är du på hockey? Ja du, längden och storleken är inte på min sida kanske. Men jag kan åka skridskor i alla fall, det är det jag kan säga. Vi spelar 3 i Skandinavium och jag förmodar att du som alla andra hoppas att du får vara med i Marcus Sandbergs gäng va? Ja, det ryktas om det. Oddsen är på det laget han kommer ligga oddsen väldigt, väldigt lågt på. Så det hoppas på det i alla fall. Tack så mycket Paka. Tack så mycket, tack.